Du som har något att berätta, fyllt av smärta, glädje, humor, svärta, ett lejonhjärta. Vart skötsam i villa och up to no good. Hängt med tunga tjonor straight from the hood. Regi, foto, manus och såklart ljud. Det är extra kul om du nu är brud. Det här är en chans som inte kommer så ofta. In med ansökan, inte sitta och softa, gitt!